Hallå Henrik, allt är fett fint med er. Med mig är det riktigt bra alltså. Och idag är vi tillbaka här. Det är dags att checka in setups som ni ser på titeln alltså. Och det är dags för avsnitt 33. Eller 32. 33? Jag vet, 32. Nej, förra var 32. Då är 33. Eller hur? Eller det här är 32. Och nästa är 33. Oavsett, det är avsnitt 32 eller 33, det är ingen som vet, men vi ska checka in setups idag. Jag älskar det här, jag tycker det är jättekul. Jag hoppas att vi kör 33 eller 32 till avsnitt alltså, det vore så fett. Men ni vet hur det funkar, ni skickar in bild på er setup. Det spelar ingen roll om ni har setup på Azkaban eller ifall ni har en Xbox setup eller ifall ni har en gamingdata för 95 000 eller ifall ni sitter och spelar på en mobil liksom. Bara dundra er bilder på setup, det är jättekul för det är kul att se så många olika. Så här, jag körde Xbox setup förut i soffan och då är det så här, då har du en kontroll och en Xbox och det är så nice för det krävs så lite. Men så här, då är det så här, ja men hur sitter du i soffan? Har du liksom fåtölj eller har du, ni fattar. Eller ifall ni har så här gaming setup, det är alltid kul att kolla, har ni färgmatchat, ni fattar. Älskar den serien, bara dundra in, skicka in vad ni än har, det är superkul alltså. Just det, jag sa inte adressen eller hur? Ni vet den säkert i det här laget, men l22setups@gmail.com, skicka in ett mail till den adressen alltså. Vi har Konrad som skickar in här alltså. Han säger att han har gjort sitt rum själv. Min kabeldragning är inte så bra, men han sa att han hade gjort allt själv alltså. Jag vet inte, min facecam täcker precis, men alltså kolla vad nice. Erkänn det då. Det där är pluspoäng alltså. Favorit setupen i hela videon redan. Och vi är, jag menar, det är det Xbox-kylen. Jag bara, det där ser ut att vara lite stort för en eller är det Xbox? Jag vet inte. Är det Xbox mini-kylen eller är det en Xbox? Jag vet inte, jag tycker det är jätte... Alltså Xbox är kings som släpper en Xbox mini-kyl. Alltså de är hatten av, de är bäst i världen. Men jag vet inte vilken det där är, för jag vet inte hur stora skärmarna är, svårt att säga. Alltså, vi har i alla fall en Xbox eller en Xbox-kyl. Vi har väldigt grönt ljus här inne måste jag säga. Alltså, jag vet inte vad jag känner med ljuset. Jag känner att, det är LED-list här uppe, det är det. Det är Xbox-grönt, absolut. Men det behövs lite belysning här, bro. Vi behöver... Nej, vilken king, alltså. Vilken broder som har fixat det där då. Vi behöver lite, men har vi mer... Här är ju en Xbox One. Då kanske det är Xbox... Men här är också en minikyl. Oh my god, alltså det här är för jobbigt. Oh my god, nej. Ja, nej, sluta. Svaret på vår fråga ligger ju här. Men problemet är att vi inte får svar på frågan. För det finns både en minikyl plus en Xbox. Så att då är frågan, vad är då det här? Är det en Xbox Series X? Eller, vänta, jag har min här. Jag har inkopplad här, vänta. Så här står en Xbox. Det där måste vara... Vänta, jag försöker fatta ifall det är en Xbox minikyl eller inte. Det är jättesvårt att veta. Min Xbox är så här som en arm. Så att om den ställer den där, han kan ha 24 tums skärmar. Eller nej, jag tror att det är Xbox minikylen. Jag tror att det där är Xbox minikylen, eller hur? Visst är det. Jag är 41% säker. Nej, jag vet inte. Ni får hjälpa mig. Jag tror att det där är minikylen alltså, eller hur? För då är det här, men då är det som är så jobbigt med min logik, för då är frågan, vad är då det här? Är det här en till minikyl? Har du två minikylar? Det makes inte sense, för Xbox minikylen är stor, du får plats för mycket. Eller är det här gamla Xboxen och det nya Xboxen som står uppe? För där är ju förra generationen, där är Xbox One. Jag vet inte, alltså ja, vi är inne på första. Så jag får panik här alltså. Björn som skickar in nästa, jag behöver andas lite efter den förra setupen. Jag gillade den, men alltså min hjärna imploderade. Jag försöker fatta vad det är för något, jag tror att det är Xbox Series X. Eller är det minikyl? Jag vet inte. Ni får hjälpa mig där nere. Vi har, årets profilbild klappad och klar. Alltså det där, man vet att det är någon yngre som har den här. Alltså, jo, jag tror att det stod Björn 11 år. Alltså fatta av 11 år och kinga med en sån här bakgrundsbild. Det är cred alltså, det är cred. Jag tror inte man vill ha en sån bakgrundsbild när man är 50. Men jag tror att man lätt när man är 50 kan tänka tillbaka och bara... Jag ångrar att jag inte hade en bild på Squidward som dävar när jag var 11. Nej, all cred till den där bakgrundsbilden, det är så bra ju. Jag måste säga att datorn var sjukt cool med de här RGB-stripsen som går så här. Det såg typ ut som en sån här grill liksom. Jag vet inte, det ser ut som en RGB-grill alltså. Det är en sån varmluftsugn, jag gillar det. Alltså det ser fett coolt ut faktiskt, jag har inte sett den designen förut. Det här är king alltså. Hej, jag heter Tio och det här är min setup. Jag har en projektor som skärm, men det är ändå 120 Hz. Alltså projektorerna börjar bli bättre och bättre. Det blir lite stort, men spelar typ aldrig längre. Nästa bild så har jag följt in skärmen och gjort projektor större så man kan kolla på bio. Jag är 14 år. Hur stor... Oh my god! Oh my god! Vad fett! Nej, vad nice! Ej, vad king! Åh, vad cleant med... Vänta, ser ni med
med Karlsdockan uppe precis bakom facecamen. Nej, vad klint. Och sen den värsta boomboxen här nere. Ja, okej, okay, så att jag fattar dilemmat med att man ska spela att det är för stort. Fattar du att köra FPS? För så här, se att du har en liten skärm, då är det så här, okej, okay, det är någon i högra hörnet. Då behöver du bara titta dit. Om du spelar på stor skärm och du bara, det är någon i högra hörnet, då behöver du titta upp dit alltså. Men då kan du ha missat att det har kommit in någon på andra hörnet. Ni fattar. Men så att, okej, okay, jag fattar. Det kanske inte är king för att spela med. Men det där var jättenice. Och det sjuka är, som man sa, det är 120 Hz projektor alltså. Men okay, ja, vi kanske borde testa det med projektor. Ska vi göra det någon gång eller? Vore det kul? Författa möjligheten att bara typ så här bygga gaming setup ute på gatan. Vi tar med oss en projektor och bara strålar upp den på någon husvägg. Det hade varit nice ju. Yeah. Jag gillar den här setupen jättemycket. Jag tror mest i färgerna. Alltså de här orangea färgerna i kombo till det här. Jättesnyggt. Det var sjukt klint med orangea här bakom bordet. Och sen de här. Alltså det ser jättebra ut ju. Yeah. Ja, jätteklint. Jag gillar verkligen. Men jag vet att jag tänkte på det han sa också med förra setupen. Att han inte har gamat så länge. Mycket längre liksom. Vad känner ni? Vad känner ni med gamingvärlden? För det känns som gaming har haft det tufft de senaste typ 1,5-2 åren. Alltså. Jag har märkt det mycket. Så här, det är som så här, allt från visningar till bara så här hype i världen. Det har inte släppts några bra spel tror jag. Det har inte släppts några riktiga banger-spel. Alltså så här, typ när Forza Horizon 5 släpptes. Alltså så här, varenda video laddade upp var så här 100 000 visningar. Det var helt sjukt. Det var jättemycket hype. Men sen typ så här, spel som släpps annars är så här, eller så här, hypen är typ i 3 dagar och sen så dör det. Så jag vet inte, alltså så här, det senaste riktigt stora spelet vi fick var typ så här Warzone. Sen hade vi ju Crew 2, vi har haft liksom Fortnite. Men så här, alltså så här, Pokémon Go 2016, det var helt sjukt vilken boom det fick i hela världen liksom. Det var ju så mycket är det här för någonting? Gaverzone. Bara 5 minuter till Eat, Sleep, Game, Repeat. Eat, Sleep, Game, Repeat. Ni som har sett min video med Gabby. Alltså det är mig, man king. Jag ska skicka det här till Gabby och kommer älska det. Alltså det här är jättebra ju. Okej, okay, nice, alla troféer. Men jag vet inte, droppa gärna lite kommentarer där nere vad ni tycker om så här gaming. Alltså så här, har ni tappat intresset eller bara så här, älskar ni fortfarande? Jag älskar det fortfarande, men jag saknar ett riktigt stort spel som alla gillar. Jag tror GTA 6 kommer absolut bli ett sånt som är så här. Alltså till och med din morfar som aldrig har spelat tv-spel kommer sitta och gamea GTA 6 liksom. Det tror jag absolut. Är det här liksom en andra världskriget hjälm här förresten? Jag gillar den jättemycket. För det är så här Band of Brothers vibe när jag ser den alltså. Är det här var soft setup och sen Ducati där borta. Gabby hade gillat den här också. Jag ska skicka det här Eat, Sleep, Game, Repeat och Ducati till. Hon kommer älska det alltså. Jag ska skicka på Snap en gång. Hej kingen, Liam här. Har följt dig på YouTube sedan 2016. Det är 7 år. Du är riktigt bra på det du gör. Bra förebild för de mindre som följer på YouTube. Ja, men försök och inte. Alltså så här, för grejen är, alltså små kids ska kolla på YouTube för de vill liksom. De bara, GTA 5, fett kul att kolla på. Sen så sitter jag där och bara, så ni ska dricka energidrycka. Så bara, käka bill. Jag vet inte. Man vill inte langa den bilden för saker små kidsen. Ni som är äldre, ni fattar ju att så här, energidrycka är skit och billig, så är ingenting som man kan leva på liksom. Men det är lätt hänt att man inte fattar det för man är yngre liksom. Så jag försöker do my best. Men här är min konsol setup som jag skulle vilja visa dig. Har precis börjat på den. Ska fixa lite detaljer som växter och ljus. Hoppas du gillar den än så länge. Okej, låt oss se. Vi har... Vad klint. Är det en vit på undersidan Xbox? För det är Xbox One, eller hur? Xbox One X. Släppte de en vit Xbox One X? Eller är jag helt ute och cyklar? För det här är inte Xbox One S. För den har en liten sån här svart kant under. Det är ju en hel vit Xbox One X. Vad sjukt det ser ut. Alltså en Xbox One X, Xbox Series X. Alltså det är namnen... Xbox 720, Xbox 1080. Alltså jag säger, det hade varit de bästa namnen någonsin. Vi hade Xbox 360 liksom. Men. Okej, så vi har vit Xbox, jag gillar det klint. Jag känner lite rädsla för att du knockar den med armen dock. Jag hade hellre ställt den mot väggen, för jag är helt ärlig. Ställ den här liksom mot väggen här. Eller bakom skärmen, för den känns lite sårbar där. Alltså var snäll mot den här Xboxen. Vi har inte Gabby typ ett liknande sånt här tangentbord? Fast hon har en liten krok där uppe. Väldigt nice. Alltså jag har kört med sånt här tangentbord förut också. De är grymma. Sen med stor musmatta. Skönt med så här headset-hållare. Jag gillar det. Lite pengar där. Det är bra. Sprida runt dig. Jag gillar det. Så var bra. Och sen så här, som hon sa. Jag ska fixa lite växter och ljus. Det kommer bli fett alltså. Det kommer bli fett. Sjukt bra start alltså. Men ändå jag känner. Se till att den Xboxen bara står lite mer säkert. Alltså det ser lite sketchy ut. Det ser ut att det kan ramla lätt. Evia ni liksom skickar in här. Jag hoppas jag uttalar det rätt alltså. Men de vill ha lite tips på vad man kan fixa för förbättringar. Alltså det ser jättenice ut, men det enda jag kan säga är bara ljuset. Jag vet inte, det kanske finns bra ljus. Men så här, du behöver ha ett bra gamingljus. Och det jag menar med det är så här, okej, du sitter och gamar på kvällen. Vad för lampa har du på? Har du någon lampa på? Är det bara blå lampan?
Alltså man hittar så här, okej, jag sätter mig och gamer på kvällen. Då tänder jag liksom en liten lampa som står på skrivbordet och jag typ har en lampa bakom mig. Det är typ det som lyser i rummet. För jag märker det, om jag har typ, jag har lampa på skrivbordet här och så har jag tre lampor där nere. Jag kan tända dem nu, jag vet inte om ni kommer märka dem. Ja, ni ser dem lite. Här är de avstängda och här är de på. De lamporna gör jättemycket när jag själv, alltså man ser dem inte så mycket i kamera, men när jag själv sitter inne och gamer på kvällarna, alltså det gör all skillnad. Om jag sitter inne, har på Elgiganten-loggan, har på den här lampan på väggen och inte lampan där bak, alltså jag får ont i huvudet efter typ en halvtimme, en timme. Alltså jag skojar inte, det blir så här, för ljuset blir så himla koncentrerat. Men det är asgött att ha lite ljus runt om. Det är mitt största tips. Se till att fixa belysningen. Alltså. Det kanske finns mer lampor. Men annars är det nice. Du har datan här uppe. Du har liksom nice hylla här med... Jag ser inte riktigt vad för saker. Jag ser AirPods. Jag ser iPhone. Jag har en växt. Vi har liksom lite LED-lampor för att få lite nice gaming-känsla. Vi har en väldigt smal skärm. Det här är ju någon sån här IMAX-format ju. Visst är det? Kolla, ser ni att den är jättenyss smal? Jag vet inte, det är typ nice. Jag blir fett så upp och kollar på bio när jag ser det. Okej, så att det är en, men det är inte en 16:9-skärm. Jag vet inte, det kanske funkar bra. Men tänk ifall du ska så här, gamea lite mer seriösa spel sen. Alltså så här, det kan vara värt att tänka på att skaffa en skärm som är... Eller är den 16:9? Nej, det ser jättesmal ut. För den hade varit lite högre. Det kanske bara är vinkeln, jag vet inte. Det kan vara bara vinkeln härifrån. Men det är i alla fall det enda jag kan tänka. Så att säga belysning och bara dubbelkolla din skärm liksom. Ja, det kanske är en skärm som ska vara vertikalt. Det kanske är det. Ser ni? Det ser ut som att man ska kunna vända den typ vertikalt. Min hjärna håller på att gå en konkurs här igen. Alltså det här avsnittet har inte varit bra för min mentala hälsa. Det här var nice alltså. Här händer det grejer. Här har vi liksom, vi har mönster på bordet. Vi har tapet. Vi har, oh my god. Är det här sådana som lyser eller? Som man har på festival när man står och så här. Jag var på cirkus eller på Tivoli när jag var liten. Alltså jag var typ 5 år gammal. Så fick jag en sån här liten grej man satt och dinglade med som så här lyser. Och så var det sån här många långa små liksom LED-lampor typ. Älskade den var magisk. Jag vet inte ifall det är sånt. Den kanske lyser så kanske inte gör det. Vi har maxat med RAM i den här datorn. Vad snyggt den är. Alltså det är jättesnyggt med RGB-RAM-minnen. Jag har själv det. Men mina inställer bara på så här ljusgrönt. Jag kanske borde sätta dem på så här regnbågsfärg. Alltså. Det är så fett snyggt med regnbågsfärg. Sen har vi har PS5-kontroller. Vi har högtalare under. Ey, det är SnowRunner. Åh, jag saknar det spelet. Jag vill ta tillbaka det snart. Alltså, jag har inte glömt bort det. Vi ska lira det. Men det är bara lagt på paus lite. Vi behöver avsluta lite av spelen på kanalen. Alltså. Men SnowRunner, ey, vad nice. Okej, vi har, vad fint. Det här var jättefint. Bara med ett litet skepp liksom. Det här var bra setup. Så här, vi har växter, vi har bra belysning, vi har skepp. Den ser väldigt hemtrevlig ut alltså. Fattar du vad jag menar? Det är väldigt lätt att bara säga, sätter man sig och gamer och bara må bra typ. Den viben. Och det är det jag menar. Ifall ni ska sätta er och gamer och bara må bra och ha bra känsla. Växter, belysning. Det är de två största sakerna skulle jag säga. Alltså. Är det kolsvart och inga saker på väggarna, ingen belysning och typ den som lyser en blå lampa. Det är svårt att få den här nice viben. Alltså. Då blir det inte så hemtrevligt liksom. Den här setupen var ju clean alltså. Vad är det här för sjuk kvalitet? Det ser ut som man har fotat den med ett öga alltså. Det är liksom så här 12K. Varför är det så bra kvalitet på den här bilden för? Helt sjukt, jag vet inte. Vi kan ju zooma för. Kolla, vi kan ju zooma ändå behålla kvalitet rätt bra. Okej, okay, så vi har Logitech-tangentbord har vi. Vi har musmatta. Vi har... Okej, vi har skärm som står vertikalt och ett par stillsynslurar. Vi har mikrofon där uppe. Asfet Star Wars dude alltså. Jag måste säga, det hade varit mer nice ifall det var en äldre Stormtrooper. Alltså första generationen Stormtrooper. För det här är ju en Republic Trooper. Eller är det? Nej. Det här är ju First Order. De senaste Stormtroopers. De från nya filmerna, eller hur? Visst är det? För först hade vi vanliga Clone Troopers. Eller Stormtroopers. De här, alltså de som man känner igen, de basic. Sen fick vi dem för Republic Wars, alltså så här film 1, 2, 3. Och det här är från film 7, 8, 9, eller hur? Visst är det? Jag tror det är från nya generationen. Det var fett nice, en cool gubbe. Jättesnyggt med röda belysningar under. Det passade. Det är jättebra belysning på den här setupen. Ser ni? För det är så här, det är ljusklar belysning från någonstans. Men sen är det så här nice gaming belysning här med så här rött, lite rosa, lite blått. Det här var jättebra. Och sen kabeldragning här nere. För här är ju så här, kolla, här är det inga växter, men det är ändå hemtrevligt för att det är bra belysning. Ni fattar. Så att det är det man, ey, kolla här, exakt här ser vi ju Solo, det nya. Men då kanske det är någon som är fan, för här är ju ändå Rogue One poster. Då kanske det är det, då kanske det ska vara den här gubben då. För jag är ju mer fan av de första filmerna. Alltså så ettan, två, eller vet du, fyran, femman och sexan. Det är ju mina favorit liksom, favorit era i Star Wars. Men för sig, alltså så här, har man växt upp med den här med nya generationen så är säkert det ens favorit också. Helt ärligt. Jättebra bakgrundsbild också, så fet med Supran. Men ni fattar, alltså så här, belysningen
ifall man inte kan få in växterna, så till att få in belysning, det gör det hemtrevligt liksom. Bara så här så att det är ljus nog och inte kolsvart liksom. Nice setup, jag gillar det. Star Wars-gubben, sjukt fet också. Såg så här nice ut. Jag säger det alltså, de här setup-videoserna, jag älskar att spela in dem. Det är skitkul. Även fast min hjärna gick i total konkurs i första, alltså vad var det som hände där då? Var det... För det var det sjukaste plot twistet. Jag bara, okej, men en Xbox minikyl. Bild nummer två. En bild på en minikyl och en Xbox. Den förra generationens Xbox. Så då är det så här, jag vet det. Jag vet fortfarande inte. Jag tror att det var en minikyl, va? Eller? Ni får hjälpa mig. Jag får psykos här. Mina vänner, världens tack för att ni kollar på dagens video. Jag uppskattar verkligen alla ni som skickar in setups. Det är jättekul att kolla på dem. Ni har grymma setups. Och det är bara kul att se liksom. Sen en inblick i hur folk lever, hur folk har det. Och jag hoppas, alltså så här. Om ni sitter i ett helt kolsvart rum och inte har några växter och sitter i kolsvart, alltså så här, gör er grej. Men om ni har ont i huvudet, ni märker att ni börjar må lite dåligt, ni bara okej, jag har D-vitaminbrist, så här, det är mörkt, jag mår inte toppen. Testa bara ha bra belysning och växt. Jag lovar, det hjälper. Jag gör det. Jag skulle inte snackat och tjatat så mycket om det om jag inte visste att det hjälpte. Hur som, ha det fett bra, ta hand om er, må bäst. Jävligt.